Mikaela köper en tågbiljett av Learn Swedish with Short Stories. Om du gillar videon, klicka gärna på tummen upp och dela den med familj och vänner. Vi är så tacksamma och glada för ditt stöd. Tack! Efter berättelsen kan du testa dig själv med frågor och svar. Länken till videon med frågor och svar ligger under den här videon i beskrivningen. Och kom ihåg, när du tittar på videon en andra gång blir det lättare att komma ihåg de nya orden och meningarna. Solen går upp över den lilla byn. Himlen är blå och rosa. Och luften är frisk. Husen ligger nära varandra. Runt byn finns gröna kullar och stora fält. Kullar, små berg. Fält, stor öppen plats med gräs eller jord. Det är onsdag den 2 april. Klockan är 7:20. Mikaela är på tågstationen. Hon har långt, lockigt, mörkbrunt hår. Hon är klädd i en ljusblå mössa och en tjock ljusblå halsduk. Hon vill köpa en tågbiljett. Vart vill du resa? Klicka på Sök resa. Mikaela vill resa från Stockholm. Till Göteborg. Hon väljer en enkelbiljett. Hon vill resa tisdag den 8 april. Välja biljett. Om det är en vuxen person eller ett barn eller någon som studerar och har rabatt, eller om man är pensionär. Mikaela väljer en vuxenbiljett. Mikaela väljer ett tåg som går tidigt på morgonen. Klockan 6:33. Alltså ungefär 6:30. Tåget kommer fram klockan 10:57 på förmiddagen. Ungefär klockan 11. Resan tar 4 timmar och 24 minuter. Hon behöver byta tåg en gång. Mikaela har valt en enkelbiljett från Stockholm. Till Göteborg.
Tåget går på tisdag den 8 april klockan 6:33 på morgonen och är framme 10:57. Det är en vuxenbiljett. Om man väljer kan återbetalas så kan man få pengarna tillbaka om man ändrar sig. Mikaela har valt att åka i andra klass och att hon kan få pengarna tillbaka om hon ändrar sig. Mikaela betalar och får sin biljett. Solen går ner bakom kullarna. Himlen är rosa och orange. Mikaela ser fram emot sin tågresa. Tack för att du tittade. Kom ihåg att klicka på länken här nere under videon i beskrivningen.